Hej. Hej, nu har det blivit väldigt kallt så jag tänkte att vi ska göra lite fågelmat. Vi behöver kokos, sånt där. En klick smör. Tjena. Och så slänger vi ner det i en sån. Och så får det liksom värmas på. När det har blivit en vätska så häller vi upp den i någon typ av form. Jag brukar använda små koppar. Då kan man göra ganska många. Man lägger i ett snöre. Så där någonting. När man fyller på så får man en upphängningsanordning när det har stelnat. Sen häller vi nötter i koppen. Solroskärnor. Nej, inte stjärnor. Kärnor. Och riven kokos. Då får du en grym talgboll till dina fåglar. Nu börjar det koka borta. Okej, nu har det smält. Nu häller vi upp till 3 koppar. Då är det bara att börja med godbitarna, solroskärnor. Nötter. Helst osaltat. Riven kokos. Nu blandar vi ihop det här. Rör om lite grann. Sen ställer man ut det i kylan. Och sen är det klart att hängas upp på några timmar. Det är ganska lätt att få lös sen. Ja, då har vi haft utrymme över natten. Och då är det bara att knacka till dem. Så brukar det lossna. Ser ut sådär. Ska vi hänga upp dem och se om det blir poppis.